God morgon och välkomna till Uppsnack Stryktipset med bettingstugan. Det är jag, Mattias Folksson, Anders Limpar och Bobby Friberg, Dack Roos i vanlig ordning. Hur är läget, Limpan? Bra, mycket bra. Mycket bra. Ja, härligt. Bobby? Jo då, ska inte klaga. Kom hem från Göteborg igår. Stämmer bra, just att vara på rätt sida ibland. Skönt. Du ska till Göteborg snart. Ja, jag åker idag över helgen och träffar lite vänner. Det var länge sedan jag var där nu. Ja, kul. Mm. Du kör en liten träningsvecka också, eller förlåt, det är väl ett tränings... Ja. 100 dagar, eller många var det? Ja, det är 112 dagar jag kör. Ja. 4 eller 16 veckor då, 4 månader med lite bra kost och träning. Så att det funkar bra än så länge. Mm. Ner några pannor och vill hålla mig fräsch inför sommaren. Lagom till beachsäsongen, ja, exakt. Ja. Bobby, hur går det för dig med träningen? Nej, åt helvete. Ja. Jag ska hoppa på det nu, jag har bestämt mig här nu. Ja, härligt. Vi får se till att lösa någon fin klubb till dig. Tycker jag. Ja. Vi ska snacka stryktipset som drar igång imorgon. Den är dock uppdelad i 2 dagar, så det är först 3 matcher från Allsvenskan på lördagen och sen 10 matcher från Premier League sista omgången på söndag. Det ska bli jäkligt roligt. Vi har bjudits på en härlig vecka med Champions League där vi bara återigen får se så här extremt bra fotboll, men även att det är sån spänning samtidigt också. Det är liksom... Varje gång man sätter sig ner och ska kolla Champions League-slutspel så är det ju det vi har fått se som man ser fram emot. Liksom. Det är inte varje dag det sker. Nej, men jag kan säga så här att semifinaler i Champions League förra åren när Mourinho varit med, då ställer ut bussen och det blir 0-0 och 1. Det är så jävla tråkiga matcher. Men nu, alltså det är vilka otroligt bra fotboll det är. Liksom, och fina mål och det är ju skrällar hit och dit och... Det har varit en magisk säsong i Champions League tycker jag. Mm, jag håller med. Jag antar att du såg båda matcherna. Ja, det gjorde jag. Mm. Och nej, herregud. Jag blir så trött på fotboll när jag ser allt det där. Vilka hade du velat se i finalen? Nej, men jag tycker Liverpool sett över 2 matcher är det bättre laget. Så att de förtjänar platsen. Mm. Dock har ju Tottenham en extrem tur, ska sägas. Jag tycker inte de förtjänar att vara i finalen. Nej, nej, men de har ju tur mot City också. Eller tur, de gör mål på övertid, va? Och nu är det övertid. Så att, men det är styrkan i laget. Men det som är roligt är att det är lite ändringar i Champions League. Det har ju varit Real Madrid och Barcelona liksom för hela slanten. Nu är det England som dominerar. Ja, det är härligt att se. Vi är ju faktiskt Europa League-finallagen klara också efter gårdagens matcher. Och det är även 2 lag där. Det är Arsenal och Chelsea. Det är... faktiskt jäkligt roligt att det är 4 engelska lag som... Och då ska jag ändå sitta och vara där, va? Ändå. Ja, exakt. 4-5 lag som är uppe och petar i toppen, de har ju gått om La Liga, va? Med hästlängder. Nej, jag åkte på så mycket skit bland mina polare för att jag kollade Premier League förut. Och de sa att svenska ligan var så otroligt mycket bättre än Premier League. Så det känns lite redemption här, jävligt skönt. Men spänningen är ju inte slut, utan i helgen så ska det avgöras också vilket lag som vinner Premier League. Och ja, det står ju mellan Manchester City och Liverpool. Det vi kan konstatera är egentligen att båda lagen har gjort 2 otroligt bra säsonger. Liverpool har en torsk och riskerar att inte vinna ligan. Nej, det är skrämmande här. Att man kan sluta på, jag tror att båda lagen vinner, att man kan sluta på 97 poäng och förlora en match. Det har aldrig någonsin hänt i England att man kommer 2 med den raden. Det är taskigt för deras säsong som de har haft. Ja. Bobby, du är United supporter. Vilka ser du helst vinner Premier League? Eller vilka ser du helst inte vinna Premier League, kanske man ska säga? Jag vill inte att Liverpool ska vinna. Nej. Så enkelt är det. Ja, det är så. Den rivaliteten är större än... Den är extremt mycket större. Mm. City är... Nej. Det är bara ett lokalderby. Liverpool, det är hat. Ja. Då är det i Europa League-finalen då. Då ser du hellre att Arsenal vinner än Chelsea, eller? Nej, det bryr jag mig inte så mycket. Ja. Det är en skitturnering som båda lag gärna får ta om de vill. Vi är med den här säsongen med United. Jag hoppas inte vi vinner den. Nej. Men vi ska snacka upp 3 stycken matcher och jag tänkte att vi ger oss in på just titelstriden, så vi kommer snacka upp Brighton, Manchester City och sen Liverpool, Wolves. Så avslutar vi med en allsvensk match mellan Kalmar och Helsingborg. Och om vi tittar på hur vi har tippat så kan vi se att Bobby, du spikar 2:an. Limpan. Kan inte göra någonting annat. Nej. Limpan spikar 2:an, jag spikar 2:an och Johan spikar 2:an. Vill du börja, Bobby? Ja, men man kan inte göra någonting annat. City vinner den här matchen.
bortavinnare väldigt behagligt också. Brighton har, vad är det, 9-10 matcher nu utan vinst. Mm. Och ändå lyckas hålla sig kvar i ligan. Det är galet. Mm. De har inte vunnit sedan mars och förlorat 5 av de här 8 matcherna. Så 3 kryss där. Ja, det är exakt. De lyckades ju dock kryssa mot mot Arsenal på bortaplan som jag ser. Och det gjorde ju att de säkrade kontraktet och att Cardiff inte kan ta ikapp. Och det blir lite speciellt nu då. Jag kan tänka mig att Liverpool-fansen och även att klubben blev lite frustrerade över att det blev klart. För att hade Brighton haft någonting att spela för så hade ju, ja men så hade det varit lite mer spännande om man ska säga. För att nu har de ju ingenting att spela för och då man möter liksom ett Manchester City som... De har vunnit de 4 senaste matcherna mot Brighton och ska väl vinna den här matchen 19 gånger 20 liksom. Ja, man kan spela avslappnat, men har man en rad på 0-1, 0-5, 0-2 mot Southampton, Bournemouth och Cardiff hemma, va? Hur ska man kunna rubba City? Men jag är en vän av att säga att man ska alltid spela matchen. Det har vi ju sett här nu bland annat i Champions League. Det kan hända så otroligt mycket i matcher med röda kort och så vidare. Så att, men 99 av 100 gånger vinner ju City med ett par mål. Mm. Skadeläget i Brighton är helt okej. Okay. Det är knockout, ser ut att kliva in igen från start på högerkanten. City har De Bruyne fortsatt borta och Bravo borta. Fernandinho är lite osäker, det är min favorit hos dig. Ja, det är det. Han är väl den första som Pep ställer upp i sin elva om han är frisk. Mm. Det är ju navet i hela det laget. Han är ju den. Samtidigt så kan man väl ändå säga att det är såklart att Fernandinho är extremt viktig varje match för Manchester City. Men är det någon match som man kanske kan byta ut honom så är det en sån här match när man måste vinna och man kommer vara så extremt bollförande. Då kanske man kan ta in en kreativ mittfältare och vara lite mer framåtlutare. Ja, och så kommer det nog vara här nu också. Nu. Mm. Men hörni, det var ju satt ju rätt långt inne senast med mot Leicester. 20 va? 20 kvar och sånt där. Ja, exakt. 70 minuten så stängde kompani in den och ett jäkla mål alltså. Ja, jag tror att det kommer bli ända in på sista minuten det här igen. Det kommer svissa fram och tillbaka tror jag. Vem som kommer vinna, men jag tror ändå att City står som slutsegrare måste jag säga. Jag tror också att jag tror inte att det blir så jämnt där, utan jag tror City kommer vinna det här med några bollar faktiskt. Men hörni, ni båda har ju spelat en del viktiga matcher. Jag börjar med dig Limpan. Har du haft någon liknande situation som den här? Ja, fast i botten. Aha, okay. I botten med Everton 94. Då var vi tvungna att åka till Ipswich och vinna den matchen. Och vi vinner den matchen och håller oss kvar. Och då är det så jävla roligt för att en vecka senare då, eller 2 veckor senare, då har vi FA-cupfinalen, och det var 95 då, mot United. Vi håller på att åka ur ligan och klarar oss precis med den vinsten och vinner FA-cupen. Så att det var lite två konstiga matcher att spela. Bobby, du, har du haft en liknande situation? Nej, jag har ju inte samma CV som Limpan, men, ja, men jag hade väl några kvalmatcher med Gais och sen även sista matchen i 2016 va? När vi vann ligan i Finland. Där vi behövde ju vinna matchen i stort sett för att säkra ligatiteln. Det var jävligt nervigt. Men det är väl alltså, det är ju det som är orostecknet den här matchen är just att det är så mycket på spel för City, men det skiljer så extremt mycket i kvalitet mellan lagen samtidigt som att Brighton inte har någonting att spela för. Och det är inte så att Brighton ligger på en mittenplacering utan det är liksom ett bottenlag. Ja. Så vi alla räknar med en tvåa, vi slösar inte våra tecken här. Nej, det man ska säga här också är att det finns en gubbe som har jäkligt mycket att lira om här och det är Chris Hughton, coachen i Brighton. Ja. Det är ju stora spekulationer om att han ska få sparken inför nästa år. Det här kan vara en match som kan rädda hans livslängd i Brighton. Så att nej, han kommer nog motivera sina spelare. Vi går vidare till match 2 och det är Liverpool-Wolverhampton. Har vi också alltså Liverpool som kommer stärkt från en helt magisk kväll på Anfield i tisdags. Nu är det dags att ladda om och man är lite sargade. Man har Robertson som klev av skadad, man har Salah och Firmino osäkra
Och sen så även Henderson åkte ju på en smäll och det har snackats om att han är osäker. Så man har ett gäng spelare som är osäkra, sen så är man väl ändå lite slitna måste man vara efter den här urladdningen mot Barcelona. Ja, de har så otroligt bra spelare och det spelar egentligen ingen roll vilka de ställer upp med i det här systemet. Nej, ja, det fick vi ju se nu med Divik Origi som klev in och liksom, det såg ut som att han har startat varje match den här säsongen och gjort 20 kassar. Liksom. Nej, jag tycker att Klopp har fått de här spelarna höja sig 20-30% allihopa. Nu är Wolves redan klara för Europaspel om City vinner FA-cupen. De kommer ju sjua där. Kan spela avslappnat. Liverpool garanterat att de gör mål på Anfield. Så här, det blir en match liksom med mycket nerver. Men jag har svårt att se att man tappar poäng mot Wolves i det här läget. Nu är det på sluttampen av säsongen. Man har ett par matcher kvar. Det är bara att tömma sig rejält. Va? Man har Wolves och sen har man finalen. Så att nej, jag tror de kör över Wolves med ett par bollar. Mm. Wolves som alltså blev the best of the rest som man kallar det, alltså de tar sjunde placeringen, vilket det är fan sensationellt tycker jag med tanke på vilken liga man spelar i och att man är nykomling. De har ju haft ekonomiska muskler såklart och kunna värva in ett gäng portugiser bland annat, men de har verkligen bjudit oss på fin fotboll den här säsongen. Ja, det är ett fantastiskt lag. Det är sjukt att de har fått ihop det här första året, så som de har fått ihop det. Det ska bli grymt intressant att följa dem sen alltså. Ja, exakt. De har ju bra med det i den klubben också. De kommer väl fortsätta att pumpa in, speciellt om de får en Europaplats. Det här laget har ju varit en pina för topp 6 under hela året. Jag ser det även här. Ja. Ja, speciellt nu när de kommer in och kan spela extremt avslappnat med alla de här touchiga lirarna de har. Så att, det blir en tuff match för Liverpool. Ja, men vi nämnde det ju liksom som en nackdel för Brighton mot Manchester City att man inte har någonting att spela för. Men när det kommer till liksom så här, vad man har kommit från för typ av säsong också. Brighton har varit där nere hela tiden och det är såklart att nu kan man äntligen andas ut. Men där kvaliteten skiljer så mycket mellan lagen så tror jag att det kan liksom bli åt fel håll då. Liksom, att man åker på det, att man inte är på tårna mot ett Manchester City som trillar boll. Ja, och det beror ju också på att hur första 10 minuterna är. Gör de mål efter första 10 minuterna, då skiter de i det. Alltså, de är ändå klara. Det är en väldigt... Men håller man oavgjort i halvlek, då höjer man ju så. Men också med Wolves då, att de har ju haft en så bra säsong och varit så mycket positiva vindar i klubben. Man grejade den här sjunde platsen och de vet också att de har stått upp så jäkla bra mot topp 6-lagen. De slog ju Liverpool på hemmaplan med 2-1. Så det här är ju, alltså jag tror Klopp är riktigt orolig för den här matchen. Inte bara liksom att de ska, alltså inte bara för Brighton Manchester City. Han tänker ju på att de ska ta 3 poäng här och det blir en utmaning. Och det blir intressant att se vilka spelare han kan ställa upp. Men vi kommer nog räkna med ett lag som kör stenhårt från minut 1 i alla fall tror jag. Ja, och Salla är doubtful som du sa. Han kommer säkert lira. Firmino är lite mer skadad. Men det är en bra match här inför finalen att få 90 minuter för Salla. Då. Du spikar den matchen, Limpan. Ja, det gör jag. Jag ser att ni kör lite halvgarderingar där. Ja, med all rätt. Och jag är en stor vän. Jag säger många gånger man ska alltid spela matchen. Det kan hända så mycket med röda kort och så vidare. Men normalt här som sitter och här slänger de inte iväg. Jag, Bobby och Johan spelar ett kryss. Det är inte helt omöjligt att Wolves förstör festen och inte ger Liverpool chansen till att utmana City. Och så går vi över på match 3 som alltså är allsvensk match som spelas på lördag. Kalmar-Helsingborg kan nog inte räkna med samma kvalitet som Premier League-matcherna, men två lag som vill spela fotboll och två gräslag. Startar säsongen helt okej. 8 poäng på Kalmar och det är, tror jag, 8 poäng på Helsingborg också. Kalmar kryssade senast mot Östersund. Helsingborg kryssade senast mot Djurgården och den såg jag och tyckte väl att Helsingborg förtjänade mer än 1 poäng. De spelade väldigt bra i andra halvlek och jag är lite inne på Helsingborg den här helgen. Ja, de har inte övertygat på bortaplan, men nu möter man ett Kalmar med ungefär samma kvalitet på trupp skulle jag säga. Jag tycker ändå att Helsingborg har lite mer spets till och med. Och jag ser att de har goda möjligheter till att ta sin första poäng för säsongen.
Jag tror att man kommer med en inställning att ta en poäng. Det kommer bli en tight match. Det här tror jag. Kan vi se att det går åt båda hållen. Kalmar är ett bättre lag i grunden tycker jag då. Och Helsingborg ett svagt bortaspel. Men jag tror att man går dit och kanske stänger tillställningen. Så jag utgår från kryss men lägger på ettan. Och det gör du också Bobby. Är det MP-kärleken som gör att du håller på Kalmar? Nej, det är så är det absolut. Jag håller verkligen inte på Kalmar. Nej, men jag... De är starka, eller starka. De är helt okej på Guldfågeln Arena. Det är ett svårslaget lag där. De har bra statistik på hemmaplan. De ser väl också ett tillfälle här och kunna ta en trea. Här är ju läget för dem. Intressant ändå att ni alla går på ett kryss. Jag väljer kryss två. Jag kommer gå in lite mer på det sen då det är min skräll faktiskt. Om vi börjar med att snacka om veckans spik så kan vi... Ska vi se, jag ska bara fixa grafiken här. Så har vi... Kan vi se att jag väljer att spika GIF Sundsvall som möter Örebro. Det är GIF Sundsvall som jag tycker är... Ja, men det är ett bättre lag än Örebro. Spelar en bättre fotboll. De har mer balans i laget till skillnad från Örebro. De har Linus Hallenius som har öppnat säsongen riktigt starkt med 6 mål och en Batanero som bara pumpar djupligt bollar på honom. Och även en Mike Sema som jag gillar jäkligt mycket. Örebro har också en del spets men har inte riktigt fått det att stämma. Man har släppt in 14 mål på 7 matcher och nu har man även en del avbräck med skador med bland annat Broberg, Almebäck och Granlund. Mårtensson kliver av skadad. Jag tycker att det här är en riktigt bra spik till 59% om jag ska vara ärlig. Limpan, du spikar United. Ja, man ska prata om United lite snabbt och det är en riktig fiaskostämpel på deras säsong med inköp av spelare och så vidare. Och jag kan bara se att de kör över Cardiff va? Med hull och hår. De måste avsluta bra för fansen och för Solskär för att komma in i en ny säsong nästa år. Det blir 3-4-0 här. De kommer vara supertaggade i den här matchen och det här slänger de verkligen inte bort. Jag tycker det är onödigt att slänga bort halvgarderingar på den här matchen för det blir bra många mål. 3-4 mål tror jag. De har ju egentligen, de missade ju racet med Champions League nu då, eller racet. De missade chansen att spela Champions League en säsong då de floppade mot Huddersfield senast. Men det finns ju fortfarande en liten chans att man ska kunna ta ikapp, kunna plocka 50-platsen. Men heter man United och med de spelarna som har varit och så sitter och gnäller på läktaren. Alltså vi snackar Manchester United, det är en av världens liksom största föreningar va? Eller lag. Det är fiaskostämpel på den här säsongen och det vill Solskjaer ändra på. Det var lite prisutdelning i Manchester United igår också och Shaw tog en precis som årets spelare. Lindelöf. Roligt. Lindelöf tvåa, det är jäkligt stort. Det är sjukt att det är två backar som tar ettan och tvåan med tanke på hur mycket mål United har släppt in. Men de har varit bra båda två. Och jag är som United-fan så jag är väldigt glad att Shaw får det. Jag tycker att han har haft en fantastisk säsong. Det har varit en säsong. Han har haft en karriär i United som har varit rätt stökig. Han kom från Southampton, gjorde det riktigt bra till en början. Sen så dippade han lite, kom tillbaks, bröt benet var det va? Och just den perioden han kom tillbaks, innan han bröt benet, så var han ju extremt fin. Man trodde verkligen att han skulle slå igenom. Men så där kan man väl ändå unna honom. Det tycker jag. Det är välförtjänt. Han har varit riktigt bra i år. Jag instämmer. Hoppas att han fortsätter rulla vidare på det här. Verkligen. Nej, han hade problem med vikten där ett tag efter skadan och Mourinho var ju på han som fan. Han fick ju inte spela, han tyckte han var tjock och satt han på diet och så vidare. Men nu när han är fresh och fit och ser man vilken spelare det är, det är ju kvalitet rakt igenom. Fan, lite hull måste man få. Nej, inte av Mourinho, det tycker inte Mourinho i alla fall. Och har du åkt på något så här? Hur mycket testades ni med? Nej, vi var tvungna att väga oss varje morgon vi kom in. Och det var en sån här gammal våg, så att vi hade några tunga killar som käkade lite osunt och drack lite mycket, så att de kom på ett snitt, eller ett sätt rättare sagt, och trycka upp den här vågen så att
kilarna gick ner, för Graham stod på den sidan och man kunde ta fingret liksom på höger sida, så att han såg inte, så att killarna var ju superfitta på vågen, men kanske inte så mycket runt kaggen, men springa kunde de i alla fall. Ja. Hur, du har väl aldrig haft problem med matchvikten? Nej, aldrig. Nej. Äter, käkade osund som fan, men det hände ingenting. Ja, men du har lite den här kroppsstyrkan, för du kan käka vad du vill. Och det är fusk kallas det. Det är sånt som är extremt provocerande när man säger till tjejen. Käka vad man vill, händer ingenting. Ja, vi går vidare. Vi snackar om, ska vi se. Ja, just det. Bobby, du spikar Southampton mot Huddersfield. Huddersfield åkte ut. Southampton säkrade kontraktet relativt nyligen och fick ett uppsving med nya tränaren. Favorit hos dig, va? Eller du gillar honom i alla fall? Ja, men han hade ju Red Bull förut. Mm. Och spelar en klassisk totalfotboll med mycket folk framåt. Nej, men jag gillar Southampton också. Tycker de är ett coolt lag. Coola fans. Mm. Det här kanske är Ward Prowse sista match i klubben. Det vet man inte. Han har haft en magisk säsong. Så att det, och han är ju definitivt på radarn hos de större klubbarna. Ja, och det är inte, han har ju faktiskt inte bara varit haft en bra säsong. Nej, utan han har ju varit ett namn i England länge. Ja. Det har man ju sett, liksom, han har varit lagkapten för U21-landslaget. Det är nog väldigt sannolikt att han spelar någon annanstans i en större klubb nästa säsong. Ja, så är det. Så, hemmaplan mot Huddersfield. De vill avsluta snyggt. Det här vinner de. Och de vinner matchen behagligt. Mm. Och de har ju Huddersfield, det man ska säga också är liksom att Huddersfield har ju varit utskickade från Premier League länge nu då, eller inte haft någon chans att säkra kontraktet men de har ju liksom till skillnad från Fulham bara rasat ihop. De har ju en poäng på de 9 senaste eller sånt där liksom, medan Fulham har gått riktigt starkt. Jag tänkte att vi ska gå in på Fulham på direkten nämligen. Limpan, du har satt den som veckans skräll. Oj vad skit jag fått av dig och lite folk, jag hånar mig. Men om man ser till lag, Fulham har ju åkt ur, de har ju liksom fått lite uppgastning på slut därför att de kan spela avslappnade. Men jag tycker att det är en skräll om man slår Newcastle. Mm. Jag är för sig jävligt feg och har helgardering på den här. Men jag ser att skrällen ligger i att de avslutar. Som United, de vill avsluta snyggt inför nästa säsong. Mm. Så att, här kan de vinna. Mm. Nej, men alltså, jag är med dig. Det är mer att om man tittar på oddset så är man favoriter. Mm. Och sen så står de i 38% eller något sånt där. Så jag var tvungen att lufta det här ändå. Ja, absolut. Det är all ära. Men det är ju fotboll man ska spela, va? Inte streck. Va? Och tittar man på lagen så är Newcastle bättre, tycker jag, för dagen. Men det här är min skräll då. Mm. Att Fulham... Ja, det är de ju. De säkrade kontraktet och Fulham spelar i Championship nästa säsong. Så är det. Ja. Men tycker ändå att Scott Parker ska ha riktigt mycket cred för hans jobb, hur han har lyckats motivera sina spelare. Och liksom, alltså, det blev en katastrofsäsong, man åkte ur och man hade ambitioner att det skulle bli att man skulle liksom kunna vara kvar i Premier League, man lade ner extremt mycket pengar. Men på något sätt så blir det typ, alltså, eftersmaken blir ändå helt okej nu när man gör så pass snyggt. Och jag kan tänka mig att det är många fans som ändå känner ett hopp att man ska kunna ta hissen upp igen till Premier League. Oh, ja, men den nästa säsong. Ja. Men det man ska veta dock, Championship, den är sjukt svår alltså. Mm. Det gäller liksom att man får en bra start, men alltså, som du säger, det är grymt kul för Scott Parker. Mm. En London-son som varit i klubben i många, många år. Mm. Förhoppningsvis då så får han ju vara kvar, det vet man inte riktigt än. Han var temporär tränare eller? Ja, då tar vi beslutet här nu snart. Mm. Men om de tar vinsten här nu så är det ju sjukt svårt att säga att de ska sparka honom alltså. Mm. Ja, verkligen. Alltså, de har 9 poäng på 4 matcher. Ja, det är grymt. Och alltså, torsken senast var mot Wolverhampton som körde som på bortaplan och Wolverhampton krigade i 7:e platsen. Och det var en rätt jämn match också. Mm. Så det var inte så att de ska faktiskt ha all heder för att de har visat inställning de sista omgångarna. Ja, det är så enkelt att bara klappa ihop. Men de har stått upp. Mm. Bobby, du är inte lika feg som Limpan. Du kör Falkenberg som din skräll mot AFC. 25%. Ja, nej, men alltså, jag tycker Falkenberg, om man ser till lagen, så tycker jag Falkenberg är ett bättre lag. Det är ju de här två lagen som kommer brottas där nere. De ligger väl sist och näst sist. Och det är väl så det kommer se ut, tror jag. Men jag tycker att Falkenberg, de har en bättre trupp. Det såg man även förra året. De är i Superettan. Så att, nej, alltså 25% på Falkenberg, tycker jag är, alltså, det är ju bjud. Det är bara att ta den. Mm. Om man ska håna min skräll på Fulham, då ska man prata om Johan där som har
att Huddersfield vill slå Southampton, det tycker jag måste vara århundradets skräll, alltså, i dagens läge. Ja, nej, fan, vi får inte hacka på dem som inte är här, tycker jag. Men vi kan skicka något grupp-sms. Ja, det måste vi göra. Ifrågasätta det. Huddersfield, första vinsten. Vill det roliga vara att när han hörde av sig till mig och berättade om sin skräll, så sa han så här, men jag sätter Huddersfield som skräll, men jag har ingen aning varför. Så han har ingen motivering till det. Nej, och... men ska man vinna 10 miljoner på jackpot, ja, då ska Huddersfield vinna. Jo, så är det. Nej, men med Falkenberg i alla fall, så det är absolut värde för dem. Alltså, och det är en sån match som, det är en coin flip lite, tycker jag. Och att de står 25% då, så är det jättesmart att spela på tvåan här, tycker jag. Det som är egentligen oroar mig av sig är väl att de har konstgräs och Falkenberg är ett gräslag. Men ja, vi får se. Nej, det är ju ändrat nu ju. Ja. Ja, det är på gräs. Nej, alltså Falkenberg också konstgräs. Ja, jävla just det, de på alkoholfri arena. Ja. Just det, sorry. Ja, det är gamla allsvenska när de var på fan inte den arenan. Ja, skitsamma. Men ja, men då är jag med. Ja, men i så fall, ja, då behöver man inte tänka på det. Likvärdigt. Ja, nej, men tvåan på Falkenberg, och jag som jag var inne på det innan med Helsingborg, sätter de som inskräll till 21%. Tycker att jag såg ett jäkligt inspirerat Helsingborg senast mot Djurgården. De har flera duktiga spelare, alltså vi snackat om det förut, men alltså det är inte bara Granqvist som oftast hyllas som den stora spelaren i Helsingborg. Absolut, att ha en Granqvist i laget är liksom, det säger sig självt, han är kapten för landslaget. Men nu är han borta, och jag tycker ändå att man har sett andra spelare kliva fram, bland annat Holgersson tycker jag är jäkligt duktig. Abubakari har jag snackat om förut. Rasmus Jönsson är en sjukt duktig bolllirare som inte bara en smart fotbollsspelare utan en duktig avslutare. Man har en Moro på kanten som är spännande. Så det finns flera spelare. Sen så har man ju liksom centertanken från Island. Björn Bjarnason. Ja, det är en grym spelare. Som, han har väl inte spelat någonting i år? Han har haft lite skador. Och sen så, han kom in senast istället för Wandersson. Som är din polare, va? Ja, vi spelade tillsammans i några år i Gais. Högsta nivån på honom är hög, men den har inte riktigt kommit igång nu. Och den har inte varit där sedan han kom till klubben. Och han kom ju ändå i somras förra året och har fått en hel försäsong nu. Han har inte alls kommit upp, så att, det där är ett lyft för dem. Om Bjarnason är han skadefri under en hel säsong, så då blir de farliga. Jag tycker att Helsingborg till 21% är bra. Sen, det är en jämn match, absolut. Och Helsingborg har varit svaga på bortaplan, men jag såg ett inspirerat Helsingborg som sagt senast. Jag tror de bryter den negativa trenden nu och tar åtminstone en poäng. Jag har ju faktiskt spelat kryss 2 på stora systemet. Om vi tittar på raderna så ser de ut så här. Vi är rätt lika. Vi är inne på de matcherna som vi har snackat om, så tänker vi samma. Det är väl jag som går emot er med Helsingborg där när vi match 13. Det man kan poängtera är att jag är den enda som tror på Everton mot Tottenham där, som kanske, jag vet inte om de vilar några spelare eller om de går för den här matchen. Jag tror att Everton har ett ypperligt läge att slå Tottenham på bortaplan. Ja, alltså, och Everton har varit bra den senaste perioden, så att Tottenham som kommer från deras urladdning med i onsdags mot Ajax och har rest, och man har en del skadebekymmer sen tidigare, och liksom, alltså, kan det är inte omöjligt. Kan ofta bli en liten energidipp där. Ja, nej, men jag satte ju, jag tänkte så att jag spelade en ettkryss där, för att Tottenham har ju fortfarande saker att spela för. De har ju en tredje plats som de vill säkra. Jag tror att Everton kan stacka till och få ett kryss, men jag tror inte att de vinner. Men intressant ändå. Så ser raden ut. Och yes. Om vi snackar lite mer om helgen, så kan vi konstatera att hockey-VM drar igång idag. Det ska bli jävligt kul. Jag är fan taggad. Alltså. Ja, jag med. Ja. Bra lag. Bobby, du kollar ju ändå en del. Jag kollar jäkligt mycket hockey. Ja. Jag tycker det är en roligare sport att kolla på än fotboll. Så stark är jag. Vi kan inte se en livestream om fotboll. Men nu pratar vi hockey-VM, så ja, vi kör okay, ja. Nej, men det ska bli jävligt kul. Sverige kliver in i turneringen ikväll mot Tjeckien. Spelar klockan 19:15. Är ni sugna att tippa eller bara läsa om matcherna, så rekommenderar jag att gå in på bettingstugan där Kulan och Åkesson har djupdykt i... De har dynkoll. Ja, de har faktiskt jäkligt bra koll. Båda de har varit jäkligt starka med bettingen den här säsongen också. Och
har gått ut och sagt också att det finns jättebra värde i hockey-VM, speciellt i början av turneringen. En del långtidsspel också, som Sveriges bästa poänggörare, som Elias Lindholm till 5,20. Ja, men det finns mycket gott inför hockey-VM. Vi har en del kampanjer också, och en vi tävlar ut en kupong i speltipsgruppen också, som ni kan vinna. Så om vi tittar lite på vad som händer i fotbollsvärlden i helgen, så är det ett semifinalsmöten i Championship, playoff. Fantastiskt. Ja. Mm. Det ska bli grymt kul. Håll ett öga på Leeds där. Ja. Jag hoppas att de vinner. Ja, man hoppas ju nog på, eller jag hoppas i alla fall på en Leeds-Aston Villa-final. Mm. Ja, och det, som det ser ut just nu så ser det ut att bli de där två lagen. Mm. Sen har vi i tyska ligan Leipzig mot Bayern München. Det är väl sista chansen för Dortmund att om Leipzig vinner så har man ju faktiskt chans att ta i kapp lite på Bayern München, som leder serien med 4 poäng mot Dortmund. En svår match för Bayern där. Ja, absolut. Leipzig ligger trea och har gått rätt starkt den senaste perioden, så det är inte en helt enkelt match. Limpan, Perugia, Cremonese. Ja, jag kollade Serie B där, mitt lag, gamla lag Cremonese, som nu har ju Perugia, de slängde bort, jag tror de spelade oavgjort här nu senast för att gå om Cremonese, men vinner man den här matchen, då tar man playoff, sista playoffplatsen för Cremonese. Jag kan se att det blir en jättetråkig 0-0 match som ofta i de här lägena, men jag vill ju att Cremonese kommer till playoff i alla fall. Mm, det fattar jag. På söndag har vi Stockholmsderby mellan Djurgården och AIK. Det ska bli jäkla kul, jag ska dit. Du, eventuellt, om du kan ragga upp några biljetter. Ja, precis. Kan du ringa någon? Jag löser det. Men grym match. Riktigt kul. Två fina lag också. Mm. Alltså jag tycker det är kul med just det här snacket om att AIK har kritiserat så mycket. Men för deras säsongsledning, absolut, man är svenska mästare, men man ligger 3 poäng efter serieledning. Och, ja, det är så jämnt, va? Då är det Djurgården som har gjort det så jäkla bra. Nu har de dippat lite, men de är 1 poäng mer. Så liksom, ja, jag tror det här med att AIK har haft en liten, han blivit lite kritiserad, Djurgården blivit lite hyllad. Jag tror det kan svänga över ifall AIK vinner den här matchen. Mm. Då kan det bli blåsa lite kring Kim och Tolle. Ja, men har inte pratat om krismöten i Djurgården också? Lite hit och dit efter andra halvlek och så vidare. Jag vet inte fan. Alltså, jag tycker väl egentligen att man har gjort mycket stabila insatser och tagit poäng i flera matcher som man kanske inte räknar med att de ska ta 3 poäng. Men samtidigt så, nu mot Helsingborg senast, var det bedrövligt. Alltså. Och jag är lite, ifrågasätter lite Kim och Tolle faktiskt, att de sätter en Ajdarevic på en höger ytter i 4-3-3. Man har liksom, det är liksom redan nu en balansgång på vad man ska få honom, tycker jag. Jag tycker att han har extremt mycket kvalitet, men då kan man inte sätta han som höger ytter, utan då ska han ju spela där han är bra. Du har ju, du är ju polar med Astrid och har ju spelat mycket med han. Liksom. Vart tycker du att han passar in bäst? Släpande. Han ska ha en någon form av tia-roll. Mm. Men han är ju så bollkåt. Ja. Han kommer ju alldeles för långt ner i banan och hämtar boll just nu. Så, ja, jag vet inte. Men som tia är han egentligen bäst. Så det är där han ska spela egentligen. Ja, och det är där Djurgården behöver en kreativ spelare. Nu har man ju spelat med 3 sittande mittfältare i grund och botten. Och det blir ju jäkligt baktungt. Ja, Malmö-Elfsborg också, som är en rolig match. Ja, offensivt, fantastiskt. Mm. De här. Jag kan tänka mig att Jimmy Thelin och hans Elfsborg inte trycker i bromsen, utan de kommer nog gå för det. Man såg senast hur många lägen de fick i omställningarna mot Norrköping, och med tanke på deras trio som jag snackat om förut på topp, så känns det som att det kan bli liknande scenario nu i helgen. Dock så är Malmös backlinje starkare än Norrköping. Och sen slutligen Roma-Juventus som spelar på söndag också. Och Roma har väl chansen att kliva upp på en Champions League-plats om Atalanta torskar? Ja, så är det. De behöver vinna den här matchen. Mm. norr mot norra Italien mot huvudstaden, Juve kommer aldrig släppa där. Så är det. Jag håller lite på Atalanta. Jag tycker det är skitgrymt att de ligger på fjärdeplatsen. Det är som Wolverhampton. Ja, precis. Och jag hoppas att de har en bra säsong. Att de löser det. Mm. Och jag berättade ju i förra sändningen om att vi körde, att jag hade ett långt spel på
Quagliarella. Mina skytteligan, han gjorde 2 nya kassar förra omgången, så det ser bra ut nu. Nu är det Duvan Zapata i Atalanta som jagar med 3 månader efter. Duvan kommer aldrig kappa där. Gör han inte. Ja, men det är många i gruppen också som är på det. Det är Jonas som plockade fram spelet och det är fint. Vi håller tummarna för att det sitter. Nej, det är ett magiskt spel. Ja, riktigt drygt 1,80 någonting sånt där. 1,90 kanske var. Och han italienare också. Italienarna kommer se till så att han vinner skytteligan. Ja, det är jätteenkelt. Ja, exakt. Nej, men hörni, det är allt för idag. Vi har fått snacka om det mesta här nu inför helgen och hoppas att vi kan dra in 10 miljoner i jackpot. Yes. Jag kommer sälja andelar i Facebookgruppen, så håll utkik där med. Trevlig helg på er allihopa och så syns vi nästa vecka. Bra, trevlig. Tja. Ha det bra.